Hej kära publik och varmt välkomna till Soppteatern. Jag heter Sara Jangfelt och är konstnärlig ledare här. Idag ska vi bjuda på ett utdrag ur succéföreställningen Som ett jävla solsken som bygger på Ester Blenda Nordströms fantastiska liv. Av och med Anna-Lena Hemström och Mulle Holmqvist. Varmt välkomna och njut! Dagens Nyheter, 10 december 1923. Med ännu en hatt i senaste snitt kliver vårt nya stjärnskott av på perrongen i huvudstaden. Kamerorna smattrar, blixtarna bländar. Alla, vi får se en glimt ut av... Oj, oj, vilken ära, vilken publik! Jag ser på era nyfikna ansikten att ni knackar berget. Och ni får veta allt om mina resor, skriverier och fortsatta planer. Lugn, lugn, lugn. En i taget. Ingen kommer att lämnas nyfiken. Ja, amerikansk kommer boken att heta. Jaha, ja. Tack för komplimangen, min herre. Den kommer att handla om livet över där. Ni förstår, jag lyftade cross over the country och, förlåt? Ja, men det är väl klart att jag har besökt Amerikafararna, som planerat. Jag seglade över med ett gäng trashankar i tredje klass och fick själv uppleva hur the country of freedom tar emot sina fattiga drömmare. Vill ni veta? Vill ni veta? Jag tänkte väl det. Som boskapsjordar. I tullkontrollen, då låstes vi in i trånga bås som skabbiga djur på väg till slakt. Och vem som fick stanna kvar eller kastas tillbaka med vändande båt, det var rena rama lotteriet. Och jag kan tala om för er, jag minns... just det, min barnbok, Rackarungen, som har blivit långfilm, det stämmer. Och har premiär ikväll. Ja, ni är hjärtligt välkomna allihop. Den handlar om en liten rödhårig flicka med fräknar och flätor som gör precis som hon vill. Egna barndomsminnen? Ja, absolut. Det är sant och falskt i en salig röra det. Om skrivandet är terapi för mig? Nej, jag hatar att skriva. Ja, det är väl klart att jag ska på premiären ikväll. Festen blir bäst. Jag älskar att dansa! Sigrid heter jag och jag är gårdens bästa piga och enda för den delen. De andra har ju slutat med henne. Men dig, Ester Blenda, ska jag lära till att bli en riktigt rejäl piga. Jaha, var ska vi börja nu då? Jo, på lördagarna då tvättar vi oss och till våren tar vi fötter också. Varannan söndag är drängarna lediga. Men inte har vi nog ledigt inte. Och drängarna får ju sova middag också. Men vi måste städa och fäkta och stå i. Det är så orätt det är när man tänker efter. Vi vill väl också vara lediga. Någon gång. Tänk att få cykla till himlen. Trampa längs gatan fram. Tänk att få hjulen att snurra och vila från loppor och damm. Vila från loppor och damm. Vila från loppor och damm. Tänk om jag kommer till månen och dansar en stund upp på hand. Där blir man nog lätt på foten. Där svänger man om med varann. Svänger man om. Svänger man om med varann. Det kanske bara är en dröm. På natten mellan 3 och 5 i 5. När världens ordning sover still, tappar vakten, slumrar till. Så cyklar jag rakt upp mot solen och kröns där till kung utav den. Det kanske bara är en dröm.
skulle jag vara utan den. Det kanske bara är en dröm på natten mellan 3 och 5 i 5. När världens ordning, världens ordning sover still, tappat vakten, slumrar i. Nu bränner ett hä. Vem tänker på att mata hönsen i berusningens blå och det vill? I berusningens blå och det vill. Vem skulle jag vara utan den i berusningens blå och det vill? Och vila man lopp och redans, där svänger man om i varann, får jag lov. Vem skulle jag vara utan den i berusningens blå? Tack ska ni ha för att ni tittade. Vi saknar er. Hoppas att vi ses snart på teatern igen. Tack för idag.